Vi är vid La Merced-kyrkan i Quito. Den här kyrkan välsignades som kyrkor brukar göras. Men de glömde tornet. Så där bor djävulen. Enligt uppgift så har ingen varit uppe i det där tornet sedan 1810. Jag får hoppas att den onde inte blir störd av det här nu då. Och du var lite sugen på att gå upp i tornet, hörde jag. Ja.